Hej, jag heter Magnus Wellin och arbetar som timmerman på Gunnebo slott och trädgårdar. Jag har jobbat här i 24 år, men även som lärare på olika skolor, till exempel Byggnadsvård Kvarnarp och Da Capo Hantverksskola. När jag började mitt yrke för snart ett kvarts sekel sedan låg hantverksutbildningarna i sin linda, alltså för timmermän. Min egen utbildning är inom skogsbruk och även som byggnadssnickare. Dessa kunskaper var otroligt värdefulla när jag började arbeta som timmerman. Förutom rundtimning och byggnadsvårdsutbildning har jag lärt mig timmermansyrket genom att gå i lära hos en mästare. Man kan säga att mitt lärande skedde i tradition. Mina huvuduppgifter på Gunnebo är att vårda och restaurera slottet, men det har även blivit mycket rekonstruktioner av Karlbergs originalritningar, till exempel kaféet som aldrig blev byggt på 1700-talet, men som vi byggde upp efter originalritningar, och även flyglarna som brann ner på 1800-talet som vi också byggde upp efter originalritningar. Där var jag för övrigt lärare och handledare. Men jag har även gjort mycket annat som inte ingår i mitt yrke. Till exempel ritat takfoten på flyglarna, designat och ritat trappan i södra flygeln. Det var väldigt hög arbetslöshet då, speciellt bland byggnadsarbetare. Så det följer ju perfekt i tid där med de här EU-projekterna som startade då. Och så vi var väldigt många olika typer av hantverkare. Även då alltså, det var tyg och det var möbeltillverkare, snickare, timmermän, smeder och plåtslagare. Så vi var väl kanske ett 50-tal här samtidigt. Just nu arbetar vi med återuppföra orangeriet som revs någon gång på början på 1800-talet. Vi bygger upp det exakt på samma ställe där det stod från början. Till och med en del grundstenar i original, trots att det nästan är 200 år gammalt. Det vanligaste arbetet som en timmerman utför är att profilera liggande stockar mot varandra och få ett låsande hörn. Man låser även stockarna med så kallade dymningar, små träplugg kan man kalla det. En timmermans arbete på 1700-talet var ju väldigt brett. Det var allt mellan timning av hus till tillverkning av golvplank. Men det var även montering av karmar och även listverk. Inte tillverkning av listverk. Man kan väl säga att det gick gränsen någonstans. Och inte tillverkning av fönster heller. Det ingick inte deras uppgifter, utan det var finsnickaren som gjorde det. Gunnebo har bidragit mycket till den spridningen av kunskap vi har idag. Allt eftersom timmermän utbildas har även folks vilja att ta vara på sina gamla hus blivit större. Bygga traditionellt och ekologiskt. Det är ett otroligt spännande och själsuppbyggande yrke. Jag tror att min noggrannhet och höga ambition har bidragit till hållbarhet och hantverksestetik på Gunnebo. När vi restaurerar eller rekonstruerar på Gunnebo tillämpar vi traditionella metoder och material. Då får man ett ekologiskt byggande på köpet. Dessa metoder och kombinationer av material är utvecklade under hundratals år. Därför kommer dessa husen att stå väldigt länge med rätt skötsel. Och det är ju i sig väldigt miljövänligt och viktigt, tycker jag. Det som ger mest inspiration i mitt yrke är att bygga för kommande generationer. Att sprida den värdefulla kunskapen. Att sätta ett glädjande spår av hantverk långt in i den datoriserade framtiden. Det är spännande att tänka sig att folk går här om 200 år och sköter om citronträden i orangeriet och lägger om taket och kanske hittar en tidskapsel från oss.